Hej, hi, hello! Idag ska vi resa hem. Så jag tänkte att jag måste sitta här i fönstret. Jag kommer inte på det förrän nu att man kan sitta i fönstret. Det är en jättestor sån här fönsterpost. Nu ska vi gå. Ska vi säga hej då till det här rummet? Men inte hej då till mig, jag ska följa med. Ja, och här är hej då till garderoben. Hej då till fönstret, hej då till utsikten. Allt. Ja. Utsikten har jag visat förut, men jag kan visa den igen. Så här är utsikten, det är typ marknaden nere. Och, Ofta! Vad kostade den där lilla Red Bullen? 39. Vad kostade... Får se vad det kostade. Beer... Wine 90. Vad är spirits? Sprit. 95. De här små flaskorna, nu blinkar jag. Ofta! Coca-Cola då? 39. Jaha. Här var det dyrt för så lite Coca-Cola. Aldrig någonsin att du skulle köpa det. No. Jo, man var rik men inte. Nej, jag tror inte vi ska göra den då heller. When you exit the train, ensure that you have all your luggage. Vi satt vid en bänk i 2 timmar. Det blev 2 timmar. Ja, typ 1,5. Men jag klämde mig. Jag låg och sov på en bänk. Med henne sittandes bredvid och smaskandes kola. Ja. Ja, men jag är fett trött. Du är på väg så trött. Terminalen, är du inte? På weekend resa. Vill inga tävlingar. Ja. Fast har ni sett så här Coca-Cola? De har de nya korkarna. Man kan vinna en resa där. Alltså jag tänker inte ställa upp. För jag vill inte vinna dem för att resa nu. Nu har jag fått nog. Du då? Ja, på ett tag i alla fall. Ja. Nu ska vi hem. Liksom. Jag är trött. Det är alltid så. Man orkar inte resa hem. Här är ja. Oj. Alltså hon sover inte. Hon har pannan av när den är under. För det är för ljust så det syns inte. Du förstör! Jag spelar flygel. Nödutgången är placerad längst bak. Över. Det står no step på vingen. Baklänges blir det pits on. Mm.
hemma äntligen och det är fett skönt. Fast samtidigt lite stressigt nu, liksom, okej, vad ska vi göra nu? Som tur är så är Issy ledig från skolan imorgon. Det passar jättebra, så nu får hon vila upp sig lite. Alltså jag hatar det här med vloggar. Man vet aldrig vad man ska säga. Imorgon, på torsdag, bla bla bla. För vem vet när ni ser det här? Nåja, dagen efter vi reste är hon ledig. Om jag säger så. Så nu fick jag lite nudlar. Alltså vi lever på nudlar. Men det är gott. Åh, just det. Jag kan logga in på SSO nu för att ha min dator. Och se hur Hedda mår. Alltså jag känner mig så taskig. För jag lämnar henne där inne i stallet vid det lilla bordet. Hon satt där på en stol och vände mig i ryggen. Och jag bara loggade ut och säger hej då, vi ses om några dagar. Tur jag hade stallhjälp. Hihi, nu har vi kommit hem. Och det är faktiskt jätteskönt att vara hemma. Det är lite annorlunda vinkel. Men jag tänkte att det kunde vara roligt att göra lite annorlunda. Men alltså det är jätteskönt att vara hemma. För det, alltså, det var faktiskt ganska jobbigt att vara ute. För vi är inte vana med det. Men det var jättekul ändå. Men vi är hemma nu och det är jättekul. Och jag är så trött så jag ska nog bara typ så här vila lite. Slappna av lite, sen ska jag nog sova för jag är skittrött. Men ja. Jag har faktiskt inte på mig vad jag ska säga. Men vi ses i nästa video. Hej då!